Gå in på en kemtvätt och försök tvätta din hund. Oh, ja, den är skön. Har vi någon hund då eller? Ja. Ja. En levande hund? Ja. Nej, jag vet. Nej, det är för hund. Jag är livrädd för hundar. Ja, jag känner det. Ah, ja, det är så. Jo, ja. Jag får hoppas han följer med mig också. Hej. Hej. Ja, jag ska kolla vad det kostar att tvätta en päls. En päls? Ja, det är svårt att svara på sådana frågor, men är det en päls kappa, rock, låg? Nej, det är en ganska liten päls. En liten päls, cirka 400. Okej. Ja, det är ju här. Gigi är pälsen. Den där lilla pälsen, ja. Ja. Men jag vet inte vad han får i plats i maskinen. Är det så? Nej. Är du helt säker? Nej, det men... Får du ta den till Karvors kanske? Du tvättar bilar så. Ja. Men det är ju en päls, jag tänkte... Du får kalla det vad du vill. Ja, det är det så. Det var inte bara bransch. Okej, då var det ju dumt också. Ja. Jag får prova på nästa ställe. Tack så mycket, tack. Bra. Det gick jättebra.